Men lanseringen av A-Design 2.0 kan jag meddela att vi kommer att lansera den trumvirveln. Var det bra, Alice? Du ligger som i en liten koko. Ja, mitt mål är att somna här. Hon sa också, hon bara, jag tänker somna här och du får inte göra något. Låt mig somna bara. Då sa jag kommer dregla och det får vara okej. Och det är det bästa när man dreglar. Ja, för då var sovit riktigt tungt. Verkligen. Jag har mojnat också. Det var det. Det är ett jävligt bra ord alltså. Vet du vad mojna är, Amani? Ja. Före då? Jag viskade precis till Alice. Sekunden efter kommer du här då. Gissa. Men inte månigt. Jag vet inte vad det är. Nej. Eller att det mojnar är väl att det liksom öppnar upp sig. Att vinden lagt sig. Ja, den har lagt sig. Man visste inte vad lä var. Nej. Vad trodde du, va? Det är lite Det är sådana, så tokigt. några glosor vi har missat. När använder man lä? Jätteofta faktiskt. måste lägga oss där det är lä. Vad säger du då? Jag säger vi lägger oss där det är skönt. Och då utgår jag från att det är skönt. Det var på många sätt. Man kanske inte ligger där och blåser asmycket. Det är lä. Varför är det skönt där det blåser? Vad gör du, Amani? Lyssnar du på musiken? Ja. Du kan hålla. Vill du inte spela upp för alla? Jo, spela för alla. Jo, jag ska väldigt snabbt. Får följarna också höra? Nej. Va? Någon gång kanske? Här har ni Sveriges blivande största artist. Där. Jag kanske ska säga hej och välkommen. Oj, gud vad inzoomat. Ursäkta mig. Så där är Lidingö. Så mycket vet jag. Men vi är här. Och vi har en riktigt slappar nationaldag. Halva gänget är bakis. Det är liksom en återhämtningsnationaldag. Oh my god. Jag somnade. När vi var hemma och man är på trädgården för det väntar som hon ville förbi. Men jag la mig i sängen och däckade. Och nu har vi bord. Vi ska ut och käka, alla vi som har varit med varandra idag. Och vi ska käka tillsammans. Gud, jag är helt groggy. Vi ska käka tillsammans om en kvart. Och jag är så nyvaken. Herregud. Men alltså det är verkligen en grej. Alltså jag har ju varit sjuk konstant i några veckor. Och jag har varit så trött på grund av det. Och eftersom jag inte vilat så blir jag inte frisk. Så jag känner verkligen i min kropp. Behöver all typ av näp den kan få. Då ska vi se vad jag ska på mig. Men bekvämt är nyckelordet. Jag har inte tänkt att smink så kanske jag får väga upp det i kläder. Här har ni också stabila lådor som jag har beställt från Chili. För jag ska fixa i ordning lite på terrassen. Jag har ju en sista sommar på terrassen. Sen flyttar vi härifrån. Och jag tänker att jag ska byta ut mattan. Fylla på med nya blommor som ska vara där ute. Herregud, jag är så nyvaken. Hej. Idag har varit en sån perfekt dag. Vi har verkligen legat och snicksnackat. Och jag har liksom somnat till att tjejerna bara suttit och haft tjejsnack på Amanis röst. Alltså, som sagt, en trött tjej är jag. Men det var så jävla perfekt dag att få vara lite trött på. Okej, nu ska jag hitta något på mig. Gud, igår så pratade vi hela hemsidan. Alltså alla produktbilder som ska fotas för första släppet av A-Design. Och det var alltså så jävla kul. Jag hade 2 otroliga modeller i studion. Och det blev så jävla bra. Men det var en hel dag med full fokus. Det är så jävla overkligt att komma till studion som jag gjort så många gånger innan. För en hel dag med en massa människor som är grymma på det de gör. Men denna gången är det för mig och för mitt varumärke. And that's crazy. Alltså det är för sjukt att ta in. Kanske den här. Och för er som inte fått med er vad det är jag pratar om så har jag
en liten backstory för er. Jag har haft ett klädmärke som heter A-Design som jag tidigare har haft tillsammans med ett annat företag. Och det var så A-Design föddes. Och så hade jag varumärket tillsammans med dem i några år. Och sen bestämde jag mig att driva varumärket helt själv. Och med det så behövde jag hitta nya fabriker. Jag behövde bygga ett helt nytt team. Jag behövde skaffa ett kontor. Allting var liksom framför mig när jag bestämde mig för det. Men här är vi ett år senare. Och jag har gjort allting som jag sagt att jag skulle göra. Trots att jag inte visste hur, när, var och om jag kommer klara av det. Och igår då så pratade vi alla plagg som kommer släppas i första droppet. Och jag ska berätta så mycket mer om första droppet. Och ni ska få veta allt. Men lanseringen av A-Design 2.0, alltså vår rebranding med helt nya fabriker, helt nya kvaliteter. Innan ni får se allting så kan jag meddela att vi kommer att lansera den trumvirvel 25 juni. Så ställ era alarm på 25 juni och jag ska berätta så mycket mer om vad som har hänt med A-Design medan det har varit helt knäpptyst och vad ni kan förvänta er den 25 juni. Det är så jävla skönt att kunna säga ett datum för att det har jag liksom inte vågat göra det senaste året för jag har liksom inte vetat och det är så mycket som kommer med att starta eget företag oavsett vilken bransch man är i. Det är så mycket som dyker upp och så mycket utmaningar så att lova er när någonting ska ske har jag liksom inte vågat utan jag vet att när jag väl säger det så kan jag stå för det. Och här är vi. Och nu vet vi for a fact att 25 juni så föds A-Design på nytt. Varenda detalj är precis så som jag alltid velat ha det. Och det är så jäkla fett att få göra det här och få bestämma helt själv. Vi kommer ju med extremt mycket fler utmaningar och ansvar. Jag har fått lära mig allting från början. Allt som jag inte vetat har jag fått bara sätta mig ner med och förstå. Och sen kommer det här vara en learning curve. För att det är först när ni får ta i plaggen och känna vilken uppgradering av kvalitet och finess det är på allting. Och att ni kan feedbacka och säga vad ni tycker, vad ni hade velat ha mer av. Det känns som att det är först då som jag också har möjlighet att ta till mig det och bara bli bättre och bättre och bättre. Men as of now så är jag så stolt över A-Design och det som det håller på att bli. Det är så sjukt. Och jag vill också uppmana alla er som går i tankarna att våga starta ett företag eller bygga ett eget varumärke. Om ni liksom tvivlar på om det är någonting som ni verkligen klarar av helt själva. Om man behöver investerare eller om man behöver kompetens. Så att det bästa man kan göra är att fråga om råd och fråga om hjälp. Men också att veta att du behöver ingen annan för att få saker att hända. Utan du behöver bara dig själv och att du tror på dig själv. Och att du inte förminskar dig själv. Och din egna förmåga att lära dig precis allt det som du vill lära dig. Och känner också det är så vanligt att kvinnor som är kreativa eller drivna eller kvinnor generellt i den här branschen, det behöver inte ha alls med mode att göra. Att vi styrs av huruvida en man i kostym tror på idén eller vill investera i vad man gör eller att man på något sätt är beroende av de där männen i kostym. Så att the end of the day, det är den som gör det hårda jobbet som är huvudspelaren i vilket projekt som helst. Jag tycker det är så ofta som jag hamnar i typ sammanhang där man pratar typ business. Man pratar med de här kostymnissarna som älskar de här stora svåra termerna. Jag kan projicera den osäkerheten. Det kanske inte alls har med dem att göra. Men det känns som att det har varit så mycket genom åren och genom ens uppväxt att typ de där männen i kostym har så mycket auktoritet när det kommer till affärer och business överlag. Och att de vet så mycket mer. Och det kanske de gör. Men de har inte mer högre kompetens än vad vilken ung driven tjej som helst har. Och vi behöver liksom bli bättre på att sluta förminska oss själva.
Och en någon i kostym, det säger ingenting om deras driv eller kompetens eller auktoritet. Så till alla er kvinnor där ute som har en dröm om att göra en karriär inom vad som helst, låt er inte skrämmas upp av att någon slänger med svåra ord när de frågar om din affärsplan. Jag vet inte om någonting av det jag sa made sense. Men det är oftast det som hindrar en från att verkligen bara börja. Och när du väl har börjat, då är du igång. Man kan lära sig allting. Men det är ju just att sätta igång där det är som absolut läskigast. Okej, jag tänker jag ska visa er vad det är jag har klickat hem. För att alla mina utemöbler är ju från Chili. Så även det här matbordet. Och jag älskar det. Men vi behöver uppdatera dels med lite blommor. Men också, alltså den här mattan har ju sett sina bästa dagar. Så nu ska jag byta ut den här mattan till en ny och fräsch matta. Jag tänker vi gör det snabbt innan jag springer iväg på middag. Och så har jag köpt en ny duk som jag tänker ska vara jättefin här. Och ljus som man kan ställa ut på bordet. Jag typ sover fortfarande. Ja, jag med. Både jag och Felicia har liksom tagit en nap innan den här middagen. Jag låg och sov när de andra var färdigfixade. Okej. Jag tycker att det är nice att den är lite lång. Så att den bara hänger ner. Jag vill också det. Och sen ska vi visa ljuslyktorna. Fast den behöver... Det är liksom såna här som man kan hänga upp. Och det här finns på Chili. Look. Like this. Very cute. Sen när det är kväll här så lyser de. Det kommer vara jättefint. Är det solcell eller? Ja. Gud vad smart. Gud vad smart. Alltså om ni är ute efter saker som ger er terrass eller balkong eller uteplats en glow-up, gå in på Chili för att de har allt. Hela min terrass är Chili. Och jag klickade också hem den här mattan som egentligen bara är en uppdatering av den gamla mattan. Alltså den här mattan mår ju inte bra. Nej men jag vet. Den här mattan har sett sina sista dagar. Alltså Felicia är här för att hjälpa mig med det tunga lyftet. Är det här tungt? Nej. Vi kan typ ställa det på ner. Ja. Wow, det var en skandal! Oj. Ja. Men det gud, det har växt gräs på nu. Ja. Och alla de här krukorna har också så här gått sönder på ett sätt. Okej. Let's go. Let's go. Ew. Gud vad satisfying det är. Jag vet. Okej, så. Och sen så finns det en bakom dig. Mm. Den är här. Alltså det här kommer göra så skillnad. Oj vad fräsch. Alltså gud, det är skillnad. Snyggt. Nice! Mina dynor är också från Chili, men istället för att köpa nya för att de blev helt smutsiga så lämnar jag in dem på kemtvätt så de känns helt nya. Mattan är helt ny och alltså det blev så bra. Vad har vi här i då? Här har vi kruka. Oj vad fina. Visst? Oj, så mycket bättre än den. Så mycket bättre än de gamla. Gamla. Okej, så min tanke är att den här ska fyllas med nya blommor. Och så ska den få stå här istället för de här ledsna krukorna. Då ska jag borsta upp allt gammalt bös som man säger i Göteborg. Men det hinner vi inte nu innan middagen. Men otrolig kruka. Matchar asbra ju. Och så har vi 2 stycken likadana. Ett ställe ska vi se här. Så då kan man ha en som är lite mer upphöjd. Det är väldigt fint. För att få lite nivåskillnad på likadana krukor. Så att här har liksom en på ett ställ och här har en på marken. Nu har jag nya krukor som ska fylla med blommor. Jag har en ny fräsch matta som passar otroligt. Jag tänker jag länkar alltid i beskrivningen. Och sen har vi gjort bordet lite fint. Och sen längtar jag tills det blir lite mörkt. Så kan man liksom ha de här som belysning. Nu längtar jag till imorgon när jag kan fylla de här med blommor. Men hur mysigt blev det här? Out with the old, in with the new. Out with the old, in with the new. Det är jävla sommar. Hur känns det att det här är sista sommaren i den här lägenheten? Det känns som att jag måste göra den rättvisa. Exakt. Men tänk vad fin du kan göra förhoppningsvis din nya balkong sen. Gud. Frågan är hur någon ska överträffa den här dock. Det känns svårt. Jag vet, det är det stora utmaningen när Alltså baka bröd är...
Vi är här. Men alltså då är man en... Då är man en fru. Alltså en väktare. Och vi är med oss Felicia. Ja. Visar den då. Visar den. Hon mår bra. Vi mår bra. Här har vi Tati och lite röding. Alltså det här ser så gott ut. Typ näst sista avsnittet när han berättar. Var det gott? Det är jättegott. Var det gott? Jag med. Vad sa du? Salt. Salt? Det är att Okej, nu är det middag. Ska ha filmkväll. Jag ska visa Manny hur fint vi har fixat. Nej men... Du skulle reagera på hur jag fixat. Inte bara ta in dynorna. Wow, vad så fint. Ja, jag ska köpa blommor till krukan också. Jättefina. Visst? Ja. Visst? Och där. Men de är också solcellsdrivna så att när vi har haft lite ljus på dem Va? så kan de tända fint. Det är jättemysigt. Det vill alla ha. Nu måste vi ta in alla dynor för att det kommer börja regna. Sen ska vi kolla på film. God morgon. Det är dagen efter och jag är människa igen. Jag kan säga att jag var inte människa igår för att jag var så trött. Men nu har jag haft en god natts sömn, det är en ny dag och nu är det fredag så att snart är det helg och jag har haft ett litet hemma hos reportage här på morgonen. Aquadental har varit här och vi har pratat om Invisalign som jag har haft i munnen i evigheter känns som. Men det är inte för att jag inte är nöjd med mitt leende. Det är verkligen för att jag bara älskar min tandläkare. Så jag ser ju till att vi aldrig blir klara. Hon blir liksom inte av med mig. Men jag ska pallra mig till kontoret. Men tydligen var det lite kallt ute. Alltså jag tycker det är så svårt att klä sig nu. För att det är liksom full on sommar men det är också kallt varannan dag och då vet inte jag riktigt. Nu vet jag inte heller vad det här var för outfit. Jag är taggad på att hitta tillbaka till mig själv. Stilmässigt. Det känns som jag har haft ett halvår där jag bara har kastat på mig kläder som jag varit bekväm i typ. Alltså jag har liksom inte utmanat mig själv stilmässigt riktigt. Det här är då återigen en sån outfit där jag bara är bekväm. Och det kan väl få vara okej. Men ja. Och sen har jag en annan tanke. Och jag vet inte om jag kommer ångra mig. Men jag har blivit inspirerad till att bleka mitt hår. Bli superblond. Alltså Sabrina Carpenter blond. Alltså kan någon göra en color analysis eller vad det heter på mig. Och tala om för mig om det är någonting jag ska göra. För man kan inte riktigt ångra sig. Det är ju det. För att jag har ju inte varit superblond på flera år. Just för att jag vill ha hälsosamt hår. Jag vill att det ska vara så tjockt och friskt som bara möjligt. Och det får man inte när man bleker håret. Man får liksom välja kvalitet eller färg. Och nu har jag valt kvalitet. Men jag vet inte hörni. Ska vi bleka håret eller ska det bara få vara så här? Jag vet inte. Jag får pausa de funderingarna för nu måste jag till kontoret. Så jag tänker att jag avslutar vloggen här. Och så får vi tänka lite på det här med att bleka håret. Och så får ni gärna säga vad ni tycker och tänker. För att jag lyssnar ju faktiskt på vad ni tycker. Okej. Tack för att ni kollade på den här vloggen. Det kanske var lite random. Det var nog väldigt random. Men på tisdag så åker jag till Grekland med min familj. Och vi ska bo i ett stort hus. Alla syskon med allas respektive bebis. Min kusin ska vara med och ni typ som min syster. Och därifrån hade jag tänkt att vlogga och vara lite mer närvarande här. För att nu är det så mycket annat som händer. Så kameran tas inte upp. Även om jag saknar er. Så ni ska få hänga med till Grekland och då ska det vara riktig kvalitetstid. Jag lovar. Men som sagt, vi ses på onsdag.